avskaffa flerbarnstillägget, korta tiden med föräldrapenning till max ett år, obligatorisk språkförskola och krav på SFI för föräldralediga kvinnor. Det är några av alla de reformer som Sverige skyndsamt skulle behöva få på plats för att få fler utrikesfödda kvinnor att komma i arbete. Sverige har redan idag femte högst arbetslöshet i Europa. Och enligt IMF, Internationella valutafonden, så väntas coronakrisen drabba svenska jobb hårdare än andra jämförbara länder. Detta eftersom vår svenska regering inte satsar tillräckligt på att rädda svenska jobb. Redan innan krisen så stod utrikesfödda kvinnor längst ifrån arbetsmarknaden. Bland utrikesfödda kvinnor i arbetsför ålder så är det nästan en tredjedel som står helt utanför arbetskraften. Det vill säga de arbetar inte, de söker inte arbete och de syns ofta inte ens i arbetslöshetsstatistiken eftersom den ofta mäts som andel av just arbetskraften. Sverige behöver skyndsamt återupprätta arbetslinjen med omfattande reformer. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna.